Uppvuxen i söderförorten Rågsved, men han hängde mycket i innerstan. Välkommen hem! En sak Stefan Ishizaki saknade i USA var gott kaffe, men det finns det i Stockholm, en stad som betyder mycket för honom. Bara komma tillbaka och massa minnen som kommer tillbaka direkt, så att Stockholm betyder otroligt mycket. Det känns jättebra. Det är väldigt skönt att vara nära familj och vänner igen, så att det är någonting man har saknat. Efter 8 säsonger och 2 SM-guld med Elfsborg så kände mittfältaren att han ville ta chansen utomlands. Det blev LA Galaxy och succé direkt. Första säsongen utsågs han till ligans tredje bästa nykomling och laget vann MLS-slutspelet och fick träffa president Barack Obama. Jag åkte dit för att jag ville vinna grejer och vara med och kriga om och vinna MLS Cup och allt sånt. Så att och få vara med och göra det första året var ju... Ja, det var ju precis allt det man hade hoppats på och lite till. Sen självklart möta världens mäktigaste man som man ändå får säga att han är. Så det var väl ingenting som jag någonsin trodde att jag skulle få göra. Så att, det var väldigt coolt. Och nu har man varit där och har några bilder därifrån. Så att, nu har jag gjort det. Nu är det vidare till nästa kapitel i livet. Från Vita huset till Karlbergs IP. Trots att 33-åringen hade ett halvår kvar på kontraktet så bestämde han sig för att flytta hem till Sverige då familjen som redan har ett barn sedan tidigare väntar tvillingar i höst. Det blev AIK där hans karriär tog fart för 16 år sedan. Första gången man klev in på Karlberg igen så var det ju ungefär som att det kändes ungefär som hemma där. Då var jag den unga, lovande. Nu när jag kommer tillbaka så ska jag vara den äldre som kanske lär ut lite mer. Som till exempel Nesho var för mig på den tiden. Var en spelare som jag tittade väldigt mycket på och lärde mig väldigt mycket av. Så nu hoppas jag att jag kanske kan vara en lärare åt några av de yngre. Och sen självklart så är jag här för att vinna saker. Jag är inte här för att avsluta min karriär eller något sånt. Utan nu när man blir äldre så vinna saker blir än mer viktigt. Och jag är definitivt här för att vinna. Vad betyder AIK för dig? Otroligt mycket. Det var ju där jag kom upp och som ung spelare och började spela. Så att, jag är otroligt tacksam för mina tidigare år i AIK. Och det har betytt egentligen allt för min fotbollskarriär som har blivit. Så att, AIK ligger väldigt varmt om hjärtat.